Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Pappa tappar bort sina glasögon. Pappa Gris har glasögon. Han måste ha glasögon på sig för att se ordentligt. När han har glasögonen på sig ser allting bra ut. Men om pappa Gris tar av sig glasögonen så ser han inte så bra. Allting blir suddigt och otydligt. Så därför är det viktigt att pappa Gris håller reda på sina glasögon. Ibland tappar pappa Gris bort sina glasögon. Greta, George, har ni sett pappas glasögon? Han hittar dem ingenstans. Nej, mamma. Greta och George vet inte vad pappas glasögon är. Oj då. Pappa ser ingenting utan sina glasögon. Då blir han väldigt irriterad. När pappa inte har glasögonen på sig så kan han inte läsa tidningen. Det här är ju löjligt. Jag ser ingenting. Någon måste ha lagt mina glasögon någonstans. Kommer du ihåg när du hade dem sist, pappa Gris? När jag inte ska ha dem på mig så stoppar jag dem i fickan. Men de ligger inte där. Pappa, kan vi hjälpa dig att leta efter dem? Vilken bra idé, Greta. Om ni hittar dem så kommer pappa inte vara så sur längre. Jag är inte alls sur. Greta och George letar efter pappas glasögon. Greta letar under tidningen, men där ligger inte pappas glasögon. Åh. George tittar om de ligger på TV:n, men där ligger inte glasögonen heller. Oh. Vi letar där uppe, i mammas pappas sovrum. Greta och George letar i mammas och pappas sovrum. George, akta så du inte har ner någonting. Det var inte roligt. Greta letar under kuddarna, men där ligger inte pappas glasögon. George letar i pappas tofflor. Men där ligger inte heller pappas glasögon. Vi tittar i badrummet. Greta och George letar i badrummet. Glasögonen ligger inte i badkaret. Glasögonen ligger inte i toaletten. Så vad gör vi nu? Greta och George hittar inte pappas glasögon någonstans. Vi har letat överallt, men vi kan inte hitta pappas glasögon. Oj då, vad ska vi göra nu? Jag antar att jag får försöka klara mig utan dem. Om jag rör mig långsamt så kanske jag inte krockar med saker. Där ligger de! Pappas glasögon! Pappa Gris, du satt på dem hela tiden. Jaså? Tokiga pappa! Jag förstår inte hur de hamnade där. Det kan man undra. Nåja, du är kanske lite tokig, pappa Gris. Men du är i alla fall inte sur längre. Jag var inte alls sur. Ha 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 ha